Godmiddag, välkomna till föreläsning nummer 3. Det vi ska göra idag är att vi ska gå in lite mer på hur gör parsen. Nu har vi sett vad parsen ska göra. Den ska ta strömmen av tokens som kommer från läxan, eller skannen. Och så ska den jämföra dessa tokens med grammatiken för språket för att bygga parsträd, eller i alla fall kunna bygga parsträd. Ska i alla fall gå igenom grammatikreglerna på ett sätt så att man kan bygga parsträd om man vill. Idag ska vi då titta lite mer på hur den faktiskt gör det där. Eller ett av flera sätt. För det finns ett antal olika sätt man kan konstruera sin parse. Vad den ska göra är alltså att vi har en ström av tokens här som är vidare. Och så har vi en startsymbol här uppe. Och då ska vi bygga ihop tokenströmmen med startsymbolen med ett parsträd. Och när man bygger träd, ja, man kan börja uppifrån och ner. Så. Eller så kan man utgå från sina tokens här nere och börja bygga ihop på det här viset. Och jobba sig uppåt. Alltså det vi kan kalla top-down och bottom-up. Uppifrån och ner eller nerifrån och upp. Och då är det så att det här är lättare att göra en sån parse. Så att om man skriver en parse för hand med vanlig C-kod eller så, då är det normalt en top-down parse man gör. Å andra sidan så sätter det en del begränsningar på hur grammatiken får se ut. Och en bottom-up parser klarar, och man kan säga, en större klass av språk. Det vill säga, det finns färre begränsningar på hur grammatiken får se ut för att man ska kunna göra en bottom-up-parser. Jag skriver inte bättre här, men klarar fler grammatiker, kan vi säga. Men är å andra sidan krångligare, så att bottom-up-parsers, då har man oftast verktyg för att göra sådana. Så att jag skriver Bison med flera, Jack och så vidare, genererar typiskt en bottom-up-parser. Medan man skriver för hand så gör man normalt en top-down-parser på det här sättet. Och det vi ska göra idag då, det är att titta på hur man för hand skriver en top-down-parser och kommer in i en bottom-up nästa gång. Vi ska börja med ett exempel här. Det exemplet är datatyper i Pascal. Det är ett exempel från den gamla boken, för det är bättre än den nya bokens exempel. Nu har ni förmodligen inte programmerat i Pascal, men låt mig ge några exempel här. Då var det så att när man deklarerade variabler, det som man i C skriver på det här, int x, ja, då är det här datatypen och det där variabelnamnet. I Pascal var det så att man skrev var x kolon och sen kom typen, och då hette heltal intervju. Så ni ser att Pascal är en liten aning pratigare som kanske då kan förklara att man använder Pascal så lite nu för tiden, men det är lätt att skriva alla dessa bokstäver. Exempel på datatyper som man kan ha i Pascal. Och vi har redan sett integer. Man har char, alltså bokstäver och andra tecken. Man kunde även skriva intervall på det här viset. Ett
punkt 100. Och då är det ett heltal mellan 1 och 100. Vi kunde ha pekare. Om vi har en posttyp som heter kundpost, så kunde man ha pekare till en sån. Man kunde även definiera, eller man kan definiera poster, men vi hoppar över poster, alltså strukturiserade records som det heter i Pascal. Vi hoppar över. Istället så tittar vi på array. Och då kunde man skriva array. 1, punkt, punkt, 17. Of integer till exempel. Ja, då har vi en array med 17 platser för heltal som numreras från 1 till 17. Och det smarta här kanske då att man kunde ha godtyckliga intervall här. 3 till 8 till exempel. Of sharp. Ja, då är det en array som börjar med på 3 och sen finns det 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6 stycken platser. Och det går att kombinera ihop. Jag kan skriva array 2 till 5 om array 3.7 om 2.7. Så då har jag en tvådimensionell array. Ena ledden numrerar från 2 till 5 och 3 till 7. Och på varje plats så kan jag lägga ett heltal mellan 2 och 7. Och det där ska vi nu göra en grammatik för och en pars. Grammatik för Pascal datatyper. Och vi börjar med att definiera något som heter simple, alltså en enkel datatyp som kan vara integer. Och simple kan även vara char. Och simpel kan även vara ett sånt här intervall som också är i och för sig heltal, men numrerad eller ja, bara vissa heltal till. Och då skriver jag på det här viset num dot dot num. För att det är ju egentligen tokens, typer av tokens ska vara. Ungefär som det kan stå char, char. I inmatningen så kan det stå ett tal. 100 till exempel, ja. Det är en token som heter num. Och sen har vi gjort så att två punkter sätter ihop till en token som heter dot dot. Så det är, när det står två stycken där så är det en token. Ungefär som att man i C och C++ har två pilar på det här, så är det också en token, inte två stycken mindre än tokens. Och sen då en typ, type skriver jag. Den kan vara en sån där simpel datatyp. Eller så kan den vara en uppåtpil och en identifierare. Alltså om den pekar till en datatyp. Och sen även arrayer. Då skriver jag att type kan också vara, ja, det ska stå en array. Det ska stå en vänsterklammer. Sen ska det stå en simpel datatyp, alltså en osammansatt datatyp. Vi har bara haft intervall 1.17 och så vidare som exempel. Men om man vill så kan man skriva array av char till exempel. Då får den 256 platser tror jag det var. Alltså teckenkoderna för 8 bitar char. Och enligt det här så går det även att skapa arrayer med integer som det man kan skriva innanför klammerna. Då skulle det ju vara en väldigt stor array, alla tillåtna heltal kan
behandlas som indexering. Det vet jag faktiskt inte om det funkar just. Det borde bli väldigt svårt att få plats med den. Det var fan. Array, fram i klammer och så simpel. Och sen kan man ju ha arrayer av vilka datatyper som helst. Så att då kommer den här icke-terminalen type tillbaka. Det är därför vi kan ha arrayer av arrayer. Och så vidare. Och arrayer av pekar och vad vi vill. Okej. Okay. Och så måste vi också säga vad som är startsymbolen som vi ska parsa. Och det är ju type. På riktigt, om det var riktiga Pascal-program så skulle det varit program eller något sånt som var startsymbolen. Men nu ska vi bara göra en parsa just för datatypen. Okej. Okay. Exempel, inmatningen nu som vi ska jobba med, det är en array 1.10 av integer. Och först gör vi parsningen för hand och innan vi visar hur man skriver ett program som gör parsning. Det jag tänker göra nu är att bygga ett parsträd här. Så att längst ner nu så skriver jag tokenströmmen som vi ska korsa och så lämnar vi plats ovanför här så att man kan skriva eller rita på det. Och först står det array, sen kommer en vänsterklammer, sen skriver jag nu num här för att det som kommer ut ur skallen är ju tokentypen num och sen tokentypen dot dot. En tokentyp num igen. Högerklammern, det reserverade ordet eller nyckelordet av, och sen står det integer. Så att än så länge har vi inte gjort någon sån här analys att integer egentligen kan vara en simpel och sånt, utan det här är verkligen de tokentyper som vi får ut ur skannen. Tokens. Och här uppe startsymbolen, som då är type. Och så ska vi binda ihop det här top-down. Och om jag nu börjar med att fråga, ja, typ här ska alltså expanderas till en av de här, simple, uppåt till id, eller array, bla bla bla. Så vilken av de reglerna är det vi ska använda nu när vi ska ta oss den här inmaten? Bygg i trädet här. Vilken av de tre möjliga expansionerna av type är det vi ska använda oss av? Överst här i parsträdet. Ja, vad kan vi använda? Om vi tittar här på expansionen av type, ja. Den kan vara en simpel, och en simpel kan då vara integer, char eller intervall med tal, punkt, punkt, tal. Och vad är det vi matchar mot? Jo, vi tittar här på inmatningen. Första token som kommer från skammen, det är array. Och det står inte array där, det står inte array där, det står inte array där. Så att det måste vara något annat. Kan det vara uppåt pil id? Nej, det kan det inte vara för att det inte är uppåt pil. Men, förstås, en typ kan vara en array. Deklaration på det här viset och ja, array står ju faktiskt här, så uppenbarligen är det den regeln vi ska använda. Så att om jag börjar rita trädet lite grann så här, så ska det vara array, klammer, sen ska det komma en simpel. Ja, och sen ska det stå of, nej fel, sen ska det vara klammer, sen ska det stå of. Och sen ska det komma en typ, vad nu det kan vara för typ. Så där måste det bli, det är den här möjligheten. Vi ser det direkt när vi ser att det står array där, att jo, det måste vara den delen vi ska använda, för det var den där det började med det. Så det måste vara den.
Sen vill man gärna göra så att man tittar på en token åt gången. Som det var nu så hoppade jag fram här lite och såg att jag har den där klammen här uppe det och här uppe det. Men när man gör det här sen på riktigt i programkod så då vill man bara titta på nästa token hela tiden. Det blir lättare så. Och då var det ju det. Och sen tittar jag på att nästa token verkligen blir en klammer här. Ja, det var det. Så den där klammen stämmer med den där klammen som står i regeln. Så det är okej. Sen säger regeln att det ska komma en simpel. Så att vi måste parsa resten här som en simpel. Och då tittar vi igen på nästa token. Num står det där. Eller inmatningen så borde ju en etta egentligen, men det är token typen num. Och vilken simpel är det vi kan bygga nu då när det står num först? Våra tre möjligheter. Sista. Ja, det är ju bara den som börjar med en num. Så att uppenbarligen måste det vara den regeln vi använder. Då gör vi det. Num, dot, dot, dot. Om vi tittar, då kan man matcha alla de tre. Och när vi är klara med det, då kan vi kolla att den här klammen som kommer, eller ska komma efter simpeln, att det verkligen stämmer med inmaken. Ja, det gör det. Bold. Ja, det stämmer också. Och sen då så ska det komma en type, det som vi redan har skrivit här, av något slag. Och vilken type är det då? Ja, vi ser ju att det inte är så att på något vis ska det komma dit. Men om vi ska matcha type här mot en av de tre type-reglerna. Och vilken är det man väljer då? Simpel. Vi ser att, vad står det? Det står integer. Ja, det kan inte vara den, för där står inte integer. Det kan inte vara den, för där står inte integer. Det kan vara, ja, där står det visserligen inte integer heller. Men en simpel i sin tur kan ju börja få integer, char eller num. Så att därför så är det en simpel vi ska välja. Och då blir det ju ett steg till i trädet. På det sättet. Och nu så ska vi matcha våran simpel mot ja, en av de tre möjligheterna här. Och då är det ju inte den och inte den utan den som vi matchar. Och då är vi klara. Och det vi såg att vi gjorde här det var att vi tittade på den token som kommer. Till exempel array här. Och så när vi har en icke-terminal här, alltså något som man kan expandera. Och då tittar vi på vilken regel kan man använda då för att expandera en icke-terminal. Och då är det bara den här expansionen här som börjar med ordet array, token typen array. När vi skulle välja vilken typ som ska expanderas där. Ja, då var det inte bara att titta direkt här, utan då måste vi gå en nivå till där och kolla, ja, var kan en simpel börja? Och där kan det börja med num, char och integer. Och då kan vi införa begreppet first mängd. Alltså vad, om jag skriver så här, first utav simpel. Vad kan en simpel börja med? Jo, det är antingen integer, char eller num. Så att om jag ska välja typ här, alltså vad ska jag expandera type? Ja, då tittar jag på first-mängden här. First-mängden för det här, och det är ju bara uppåt pi. Sådär. Ja, det var inte klart. Men nu ska jag säga first och uppåt pi i din. Ja, det är ju uppåt pi. Och first utav array, bla bla bla, det är ju array. Så att jag jämför de här first-mängderna med den token som kommer på nästa ställe imorgon. Och det är så vi kommer att göra i programmet sen. Vi kommer att skriva C-funktioner som gör precis det här. Om nästa token är en av de där, ja, då är det den regeln vi ska till. Det skulle kunna bli så att man har flera möjligheter. Att vi har flera regler här som, eller flera produktioner som matchar. Och
vi ta ett helt annat exempel. Kan inte visa att man råkar göra fel då? Jo, och då kan man göra fel. Och då försöker man bygga och så upptäcker man så småningom att nej, det går inte. Och då måste man backa tillbaka med backtracken. Men så länge som vi inte har några sådana möjligheter, så länge som det bara finns en regel som kan användas, annorlunda uttryck, så länge som den aktuella token som vi har bara finns i en av de olika förutsmängderna. I så fall så vet man alltid vilken regel man ska använda, och då behöver man använda sådana här backtrack. Jag tänkte ha ett helt annat exempel då. Militära kommandon. Ett kommando kan till exempel vara framåt marsch. Ett kommando kan vara halt, det betyder stanna. Ett kommando kan vara eld. Och ett kommando kan också vara eldupphör. Då är det ju så att om man som soldat hör kaptenen ropa framåt, och då vet man att jo, det måste vara det här kommandot som kommer. Men när kaptenen ropar eld, då har vi ett problem här. Är det eld eller är det eldupphör han tänker sig? Och då kan man vänta ett tag och se om han säger upphör, eller om man säger varför skjuter ni inte era klantskallar? Soldat kan man göra så, men som parser, om det nu är att man tillämpar regler, ja, då kan det vara lite krångligare. Då vill man ju helst att det ska vara entydigt vilken regel man väljer, bara genom att titta på nästa tag. Och en sån tur, här är det entydigt, det finns inga sådana här dumma problem i den grammatiken som vi har där. Vi har, som man säger, inga first-konflikter. I längre än man ser. Och man talar om prediktiv parsning, där man kan förutsäga i förväg vilken regel man ska använda, bara genom att titta på den här tråken. Om det inte är en prediktiv parser, då måste man prova sig fram och sen kanske backa tillbaka sig. Okej, okay. Då skriver vi igen på. Det vi ska göra nu är att vi ska ha en funktion eller procedur, om man pratar något annat än sig. En funktion som vi kan anropa för varje icke-terminal. Och vad har vi för icke-terminaler här? Jo, vi har startsymbolen type och vi har simple. Så det kommer att bli två stycken funktioner här som man kan använda sig. Om vi börjar med simple. Ja, den ska alltså, när vi anropar simple, då säger vi att ja, här nu, på det här stället i programmet ska det komma en simple av något slag. Det kan vara att vi är där, eller det kan vara att vi är där i den parsfärden. Så att det man gör är att kolla, vad är nästa token? Och då brukar man ha en variabel som vi kallar för look ahead. Och vad är look ahead? Varför heter den inte next token eller något sånt? Ja, det är för att man talar om hur många tokens look ahead behöver. Hur långt framåt måste vi titta? Och nu tittar vi bara en token. Så man lukar här token är helt enkelt nästa token. Om den är lika med integer, ja, då är det ju den här regeln som gäller. Och för att göra det lite lätt för oss så gör vi en funktion som heter match. Det vi egentligen behöver göra här, det är ju bara egentligen att skippa denna och sen gå vidare till nästa, och det är ungefär vad match gör. Den läser förbi aktuell token genom att helt enkelt läsa in nästa.
Så att om vi har en scanner som läser en token i taget, och bara anropar vi scanner igen och läser in nästa token. Och lägger varje jobbelbok i här. Och dessutom så kollar den att aktuell token verkligen var integer. I det här fallet har vi ingen nytta av det, för vi vet ju att aktuell token lookahead är lika med integer. Men sen på en del andra ställen i programmet så kommer vi ha nytta av att kunna göra en enkel call på det sättet. Så att egentligen tänker vi bara att om lookahead är lika med integer, ja, skippa den och hämta nästa token. Sen hade vi ett par varianter till där. Ens om aktuell token lookahead. Om den är lika med char. Och nu är det lite pseudokod här och inte riktigt C, för vi vet att C har ju char som ett reserverat ord. Man kan inte skriva så här. Om lookahead är lika med char, ja, då gör vi samma sak som integer här, vi matchar. Char, vilket vi vet att det redan stämmer, det är char. Och så läser vi in nästa token som man kan jobba vidare. Ens. Ja, vad finns det ytterligare för möjligheter? Jo, det är att det kommer ett tal. Tokentypen nu. Så jag skriver ens if lookahead är lika med nu. Och då är det inte bara en sak här som man expanderar simpelt till. Utan då är det ju tre. Nu, dot, dot och nu. Och nu får vi lite nytta av att match gör en kontroll här. För att, och nu sätter jag klamrar runt här för att vi ska göra tre delar. Jag matchar denna num som vi vet redan står där. Läser in nästa token. Sen matchar jag dot, dot. Men det ska ju stå punkt, punkt där, annars är det fel. Och sen ska det komma en num till. Så jag matchar den också. Det skulle ju kunna ha varit så att jag hade skrivit till exempel num dot dot och sen glömt num där och skrivit något helt annat. Än, ja, skippat den helt och hållet och så kommer högerklammen där istället. Då skulle Porsen här upptäcka det. Match num kollar att det är num, ja. Match dot dot kollar att det är dot dot. Match num kollar att det verkligen kommer en num. Då gjorde det inte det, så då kom det en klammer istället. Och då säger match, ja, det upptäcker det, det stämmer. Och så kan den skriva upp det fel redan. Else, ja. Behöver vi någon else-gren här ytterligare? Det är bara tre regler. Vi har ju gjort kollen mot alla möjligheterna som finns. Behövs det någon else? Ja. Om man har skrivit fel, istället för num dot så börjar man liksom skriva array, kanske här inne innanför klammen, så att jag ska indexera arrayen med en array. Så att om det inte är någon av de här, ja, då är det fel. Så att då kan vi anropa någon error-funktion här som helt enkelt skriver ut ett felmeddelande och avbryter. Vi ser ju att den gör ingenting med den här grammatiken mer än att gå igenom och kolla att den stämmer.
som grammatik, eller som Porsen är gjord nu, så får man antingen ett felvärderande så händer ingenting alls. Men hade det varit på riktigt så hade vi ju lagt in att den gjorde någonting då när den faktiskt hittade, till exempel att här kommer ett intervall, och ska ni på något vis skicka det vidare som utmatning eller som till resten av kompilat, bygga ett träd eller vad det nu gör. I alla fall, tack. Vi ska analysera en time-programmet, och antingen så kan det vara en simpel. Och då var det så att vi får titta på vad, om det nu är en simpel som kommer, då kan det vara någon av first-mängdens olika token-typer, integer, char eller num. Så att om inmatningen står integer, char eller num, ja, då är det ju simpel. Vi har hittat. Så jag skriver om look ahead är lika med integer, eller look ahead är lika med char, eller look ahead är lika med num. Ja, då har vi hittat en simpel. Vad ska vi då göra med denna simpel som vi har hittat? Jo, vi har ju en bra funktion här som analyserar en simpel. Så att då anropar jag den helt enkelt. Jag anropar simpel. Else. Om det inte var en simpel som stod där, ja, då får vi kolla på nästa möjlighet att det är en sån här. Och hur vet man att det är en sån? Jo, det är genom att titta på om look ahead är lika med som är uppe. Och igen en liten cellblockad här, det säger inte riktigt sen. Om det är en sån, ja, då ska vi matcha de olika sakerna. Vi ska matcha, vilket vi redan vet, att det är uppe pil. Och sen ska vi kolla också att det kommer en identifierare sen. Så att vi har något matchen en gång till. Det är klart. Och sen då till sist så kan det vara en array, så att else if look ahead är lika med array. Ja, då är det en sån här som ska komma. Och vad gör vi då? Jo, vi ska matcha att det verkligen står array, det vet vi redan. Vi ska matcha att det står en vänsterklammer. Det vet vi inte, för att där kan det mycket väl vara någon typ av syntaxfel inmatningen. Sen ska det komma en simpel. Ja, det har vi som sagt en funktion som vi kollar. Så vi anropar simpel. Och sen ska vi anropa, eller rättare sagt kolla, att det är en högerklammer. Så att vi matchar mot högerklammer. Jag matchar mot ordet om. Och till sist så anropar jag vad det var för något. Ja, nu kan det komma en typ vilken som helst. Och funktionen som parsar en typ, ja, det är ju den som jag håller på att skriva. Så att då anropar jag den. För att det kunde ju vara en array av array, så att i så fall så ska ju typen som array består av, ja. Då anropar vi type igen och sen kommer vi så småningom tillbaka hit till array. Så, det var sista möjligheten. Men det kan ju faktiskt vara så att man har skrivit fel i programmet, så att om det inte är array heller som är nästa symbol eller nästa token, ja, då anropar jag R. Och sen är funktionen type klar. Så ni ser att parsen som jag har skrivit är, består av några stycken funktioner, i alla fall två, som anropar varandra rekursivt. Jag kan ju ha array och array och array och array av köpa till exempel. Då kommer type anropa sig själv i några nivåer. Och man kallar det här för en prediktiv recursive descent parser.
Alltså prediktiv betyder att de kan förutsäga vilken regel man ska använda. Recursive, alltså rekursiv. Och descent betyder för en nedstigning, så att den stiger ner djupare och djupare i grammatiken, eller vad man ska säga. Jag skriver upp det. Prediktiv, recursive, descent. Och eftersom den är prediktiv så vet man alltid vilken regel man ska använda, vilken av produktionerna. När vi kommer till en typ och ser att det står intervall på det sinne, då behöver inte prova oss fram. Och det skulle ju bli lite krångligt att behöva prova sig fram, för att om man anropar sinne, då är det ju funktionsanrop här. Och om vi mitt i upptäcker att nej, det här funkar inte, då måste man hålla på avbryta och hoppa tillbaka. Och i C++ kan man göra det med exceptions för vissa delar. I C skulle man kunna använda long jump. Det är mycket enklare om man vet i förväg att det är rätt funktion man anropar. Och det är det vi gör. Prediktiv recursive descent. Det kräver då, som sagt, att vi inte har några tvetydigheter i betydelsen att samma token förekommer i två stycken förutmängder för två stycken olika expansioner av samma icke-terminal. Så jag skriver så här, förutmängderna. Ska vara disjunkta. Och det betyder helt enkelt att de ska inte ha några gemensamma element. Samma tokentyp får inte förekomma i flera förstmängder. Så länge som alltså förstmängder som för expansionerna av samma icke-terminal. Det är ju så att till exempel inte det förekommer i förstmängden för simpel där och i förstmängden för den här typen där. Men då är det ju på olika ställen. Så att samma icke-terminal type. Om det hade stått inte det i förstmängden där och där också kanske, ja. Då hade vi inte vetat vilken regel vi skulle använda. Okej. Några frågor nu, för nu har vi gjort hela parsen här för Pascal-datatyper. Och ska vi parsa en Pascal-datatyp? Ja, vi anropar type som är startsymbolen. Och så kollar den och anropar rekursivt och håller på. Tills den har gått igenom hela den innehållet. Frågor? Då ska jag säga någonting om tomma produktioner också. För det kommer behöva vara lite mer komplicerat. Som betyder då att icke-terminalen ingenting expanderar till ja, tomt. Och vad kan man ha det till då? Ja, ett exempel är att en sats kan expandera till att det kommer en startklammer och sen däremellan kommer en
satslista och sen kommer en slutkläm. Och en satslista, vi vet att det kan stå en massa satser där inne. Eller så kan det vara helt tomt. Så låt oss säga att en satslista. Ja, den är antingen en satslista följd av en sats. Vad är en satslista följd av en sats? Jo, om vi har en lista med satser, 7 stycken till exempel, då kan vi skriva en liten sats till. Så att vi kan få godtyckligt många satser. Eller så kan det vara helt tomt. Och då åstadkommer vi två saker med hjälp av detta. Dels att hela satslistan kan vara helt tom, så att det är tomt där. Och även ett sätt att få slut på den här rekursionen. En satslista består av en satslista följd av en sats. Ja, om vi bara har det och inte den där alternativa produktionen, ja, då kommer vi aldrig kunna sluta och skriva satser. Och varje ny satslista vi gör så måste vi haka på en sats. Så därför så har vi tomma produktioner. Om vi skriver en parser med funktioner som vi gjorde alldeles nyss, när ska man då matcha mot den regeln? Jo, det är när ingenting annat går. Om det kommer en startklammer och sen så försöker jag matcha det mot satser, vilka det nu kan vara, if-satser och while-loopar och allt vad det kan vara. Men om ingenting annat går, ja, då säger jag att då är det tomt, och sen får jag kolla då att nästa verkligen är högerklammen. Då ska det vara slut på den sammansatta satsen. Så att om man nu ska göra en sån här mars, en prediktiv recursive center, jo, det första man ska göra, det är förstås att skriva grammatiken för språket. Jag måste bestämma mig för hur det här språket som jag ska korsa nu, hur ser det ut? Så jag börjar med att skriva grammatik. Och sen kommer någon att prata om entydig och tvetydig grammatik. Jag vill med största sannolikhet ha en entydig grammatik. Så jag får se till att grammatiken är entydig. Det får inte finnas några möjligheter att bygga två olika parser för samma nivå. Sen kanske jag måste skriva om grammatiken, för att om jag får några sådana här first-konflikter, och då går det ju inte att skriva en prediktiv recursive set-parser. Det går att göra en bottom-up-parser, men nu går det ju till den här lättare, men inte den enklare typen. Så att då måste jag kanske göra om grammatiken, och vi kommer att se sen att man kan göra något som heter vänsterfaktorisering för att få bort sen finns det ett annat problem också som man måste åtgärda, och det är vänsterrekursion. Och vänsterrekursion, ja, det är till exempel här. En satslista består av en satslista. Det är ju ingenting orimligt med det. Det funkar ju. En satslista är antingen ingenting, eller så är det en satslista där man hakar på en sats på slutet. Men det kommer att bli problem för våran recursive descent-parser. För hur kommer funktionen som heter satslista att se ut? Jo. Den där eller den där. Så jag börjar med att kolla om look ahead är någonting som en sats kan börja med. Och i C så är det while, det är if, det är do, det är break, det är return, det är några andra nyckelord tror jag. Och det är någonting som det kan vara ett uttryck, så det kan stå plus, minus, en identifierare, vänster parentes med mera. Så om det är någonting sånt, ja, då är det ju en satslista som ska komma. Och sen en sats. Två stycken icke-terminaler.
I annat fall, ja, då är det ingenting som... Då är det ingenting som matchar. Ja, då måste det vara empty. Och hur matchar man en empty? Ja, det är ju ingenting. Så att då gör man ingenting. Så ser man på en satslista. Och överraskande så kan ni fundera på vad är problemet med det här? Problemet har att göra med just att det är vänster rekursion. Att en grej expanderas till samma grej och sen är det ett problem. Vad är problemet? Det får ni berätta för oss. Absolut.